Okay, can you ride with sneakers? Can you ride with sneakers? Yeah, like trainers. Okay. Yep, so like a pair of boots or something like that. Okay, but you supply me with what, helmets and okay. Perfect. Well, thanks for that and I'll see you guys at 3:15. Kanske ska vi köpa de här. Jag menar, man plockar hellre upp ett brille som vill lyfta än någon som ser hotfullt bra ut, liksom. Hotfullt snygg. Nu är vi på väg till tåget, så vi ska och, som jag kanske förstått, rida häst. Yes. Med tåg. Jag har ju pumpat in en massa kalorier inför resan. För att jag trodde att jag inte skulle få någon mat. Men vi äter mest, jag och Kristoffer. Alltså. Vi äter typ hela tiden, känns det som. Här, Nu är vi inne på något litet hamburgerhak här. Jag tycker vi tar den på vägen tillbaka efter att vi har ridit också. Bredvid oss sitter två stycken svenskar. Så avsluta med, det är ju billigare än i Chile för fan. Och det är typ fem perser i den, fyra svenskar och en pakistan eller liknande. Kristoffer vet att jag ska säga att din bil är i Chile, men det är det definitivt inte. Definitivt inte. Bara förtydliga för er läsare, för vi ska bara säga ganska omhåll. Vi ska nu rida häst, det borde bli lite nervös om jag ska vara ärlig. Hoppas hästjäveln håller sig lugn. Känner att jag är lugn och sansad som individ först och främst. Och sen så, ja, jag hoppas på det bästa. Patrik som tydligen har ridit hela sitt liv. Jag är svart bälte i ridning. Känner ju ingen nervositet överhuvudtaget, men det är jag. Men det är lite pepp, adrenalin, nervositet. Och nu är vi här. Fan, hästar är inte små. Förbannade ut. Som har konstant aggressivt ansiktsuttryck. Nu är hjälmen på. Fan, ja. Nu sitter jag på hästen som ni alla kan se. Ja, lite orolig. Så vi får se vad som händer. Jag ska man lycka till. Jag skulle ju gärna bli filmad på hästen också, men Kristoffer vågar inte ta upp telefonen i fickan när han sitter på hästryggen. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Hästen, eller de som styr hästen. Jag måste säga att jag är mycket nöjd. Vi fick faktiskt, ja, nu vet jag inte termerna heter, men lunka, jogga och springa med hästarna. Vilket jag tycker är helt okej, med tanke på det första gången på en hästrygg. Jag hade velat ha lite mer fart och fläkt och äventyr. Vad man än gör med det, jag hade kunnat köra samma svar. Som på restaurang, ja, men lite halvnöjd med restaurangen. Man kunde släppa ut mig i skogen med en kniv och ett rådjur och sen så fixat min egen käk. Vad fan. Det var ingen pond. Säg hur stor hästen var. Ja, min häst var typ 1,75 hög. Den ena sa att han vägde 1700 kilo, den andra sa att han vägde 1400 kilo. Jag tyckte det är helt sjukt mycket. Men, ja, men de är inte så bra med kilo här i England heller. Ja, det är stones inte, kör det. Kanske inte var men det kanske var stones som kör det. Ja, men det är helt sjukt mycket. En sten är typ 5 kilo. Jag tror att stenen har kanske det här. Eller jag har ingen aning. Det får vi kolla på. Det känns som att vara i Sverige med dig, Patrik, när vi hör hur vi går omkring och på bensinmackar och skriver omkring i områden här. Eller? Kanske. Nej, vad fan, skärp dig. Det där är hur mycket som helst. Ja, men du, han gillar den. Kolla, han springer upp i trädet och kör fest för fan. Du är lite sötis. Titta, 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 choklad. Jag tror man kommer att ta dem från handen om man vill. Men jag vill inte ha rabies, så jag sätter ett bra bit. Ni är räckliga små duvor, ni kan sticka härifrån. Nu är ingen här och hämta. Sparka dem. Nej. Får dem att flyga. Men du vet, jag visar vem som är bestämmer här. Bara genom att... Kom här. Det är coolt. Du fan, vilken kille! Billy skulle bli så jävla avis om han såg det här.
Vad fan var han choklad för? Jag får aldrig choklad. Ja, Billy. Visst, du kan nog dö av choklad. Ja, det kanske korrar också. Kan vad fan vet vi om det? Nej, vad fan. Coming back for more, little fella! Han är beroende. Fan, han gillar ju dem på filmen här, kille. Äckel är korrnaglarna, för fan. Vårdar de? Vårdar de med korre? Vi får fan få ta en liten kotte och gnida mot dem. Fy fan, men gullig var han i alla fall. Det jobbigaste med att vara här, det är ju den här språkbarriären som faktiskt finns. Men vänta, jag måste hålla korre. Bort, stick är korre, stick. Fan, vad håller du på för fan? Vad hetsar runt kring benet på mig? Stick, det finns ingen mer choklad. Jo, jag vet, jag håller med. Så var det också. Det tar ett år att komma in i. Alltså, jag förstår ju allt de säger. Alltså, han gillar ju att vara med på film. Kolla. Han försöker sno en iPhone. Jag pratar ändå hyfsad engelska, om jag får säga det själv. Så när jag inte förstår vad de säger, då typ tittar de på mig som att jag är efterbliven. Inte som att jag inte pratar engelska. När vi var rädd så hon bara, så sätter du... Typ, vill du att jag ska korta av stigbyggnaderna? Sa hon då, fast på engelska. Jag bara, vilket då? Vad menar du? Stigbyggnaderna? Ska jag korta av stigbyggnaderna? Vad då för något? Vänta, jag ser mig själv. Stigbyglarna. Vad är det du ska korta av? Stigbyglarna. Sen sa hon, ta på dig byxor och kan driva naken. Hon tyckte bara, va? But why? I'm from Sweden. Nej, sen kan den ful gullig. Peka på den. Menar du den här? Hon bara, ja. Jag sa jag inte det här, stigbyglarna? Jag tror inte de är så vana kanske här med så mycket utan. Jag tror det. Men man kommer lite utanför. Kom då. Inte ni, fan. Lyssna. Det var ingen själv. Så London, jag tror inte London. Jag tror inte de är så vana vid utlänningar. Men ju mer centralt man är i London, ju mer utlänningsvänliga är de. För att 90% själv är utlänningar. Mannen! Sen när man kommer ut hit så kanske... 15 minuter bort. Med tåg. Mm. Ändå inte centrala London. Kom här, titta här. Jag gillar inte dig, Patrik. Jo, han är rasist. Sen när man bryter lite på spanska också så kan det vara lite så. Han ignorerar det till och med. Ska jag ta tag i svansen på den? Nej, ta inte tag i svansen på. Hej på den, hej på den. Men fan, du gav han inte från handen. Nej, men jag vill inte höra av gäster, fan. Men fan, vad söt han är. Be my friend. Be my friend. Yes, be my friend. Fan, vad otacksam han var. Jag som tänkte säga, äntligen en som har lite vidgade vyer som inte ser mig och ser en svartskall och inget annat, liksom. Men han såg bara choklad och inget annat, uppenbarligen. Jävla hora. Nu har vi varit och ridit, suttit i en park ute på landsbygden. Riktigt långt från London. De har aldrig sett... De har aldrig sett utlänningar förut. Aldrig. Och så nu ska vi bara ta lite lugnt med After Eight. Dricka cola. Lite iskall cola och sen ska vi nog bara mysa hela kvällen. Mm.